Ja, hej hej och välkommen till min kanal. Det är jag som är Figgen. Ja, och det här, ja, det är Gold Rush. Där jag har grävt lite off-cam. Hålet är större. Och här har vi en massa hinkar med guld, förhoppningsvis, som jag sprutat ut från den här. Det vi ska börja med, det är faktiskt växla om den här. Schmask till wavetablet. Vi har en oss som vår kära arbetare har grävt ihop. Vi börjar få lite taskbränsle där. Så upp. Generator på. Och sen ska vi ha vattenpumpen på. Där har vi lite bränsle som vi skulle kunna använda. Det gör vi sen. Nu vill vi se hur mycket guld ger det här. Okej. Bom. Jag åkte faktiskt in till stan och köpte lite hinkar. För att kunna gräva lite off-cam då. Om jag sätter på on här så kommer det gå mycket bättre. Se här hur guldet bara tickar in. Jag vet inte om jag måste vänta mellan varje, men det känns mest värt att göra det. Där är en hink. Vi hade en ounce till att börja med. Kan vi få en åtta? Kan vi få en åtta? Jag tror det blir sju. Så, åtta där. Då har vi fått 7 ounces redan av den hinken. Nästa. Såja. Mums. Det bara trillar in guld nu. Oj, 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 oj. Och det här guldet ska vi investera till och börja köpa delar till det där härket som står där. För att göra en jättemaskin som ska fixa guld åt oss. Så det här blir bra. En sjua i den hinken. Hopp. Nästa. Sälja det där sen. Jättemysigt. Undrar om jag måste köpa en trailer för att få de där delarna. Eller om jag ska transportera dem. Jag vet inte riktigt. Ticka på här i alla fall. Det är ju ganska skönt. Så. Hopp. Nästa. Sen gjorde jag faktiskt så att jag sålde en ounce guld för att få råd med arbetaren. Så jag sålde hans guld. Då har vi lite ekonomi så att säga att röra oss med när... vad heter det? Han vill ha lön och sen har vi lån och grejer och så vidare. Så vi måste nästan betala tillbaka lånet så vi kan låna mer. Så där då. Medan den står... Nej, det... Vi måste ju stänga av generator och grejer som inte slösar bränsle. Det blev en del det där. Vad skönt. Och jag kommer väl göra det några fler gånger. Att jag står och gräver bort. Nu ser jag spilt massa här. Men det här hålet börjar bli ganska brutalt så att säga. Och jag har fått lite ny teknik att gräva och effektivisera lite. Men 37 blev det, eller 36 ounces ungefär grävde vi fram. Nu ska du off till stan 6:27 på morgonen och sälja guld. Smälta det först. Hoppas Kurt-Arne Börjesson här har satt igång sin verksamhet. Hamromsav, tack. Ja du Leif Bertil, nu ska du få smälta lite till här. Så. Dunk. 37,1 blev det. Melt the gold. Smask. Och vi liksom. Vad blir det? 33,8. Blev det. Ska vi sälja det här. De har också patchat det här så att nu efter varje dag så ser man vad man har för kostnader. Hur mycket jord man har grävt. Och lite sådana saker. Väldigt mysigt. Det är trevligt att de faktiskt håller på med spelet fortfarande. Och förhoppningsvis kommer lite mer maskiner och grejer sen. Men nu är det banken. Motor av. Broms! Aja. Blev det rött där nu? På... Även motorn var ju bra. Jag vill att jag ska kolla motorn när den är av. Jag vet inte varför. Frågan om vi ska betala tillbaka lånet först. Sell gold bars. $40,000. Jo, jag tackar. Schmask. Loans. Pay off the loan.
Så. Nu kan vi då låna 98 000. Och sen kan vi också då säga att det är 60 dagar. Så det är 2000 guld per dag kommer det här lånet kosta. Ja, det tar vi. Så att nu har vi 132 000 dollar. 1,3 miljoner ish. Och nu ska vi köpa maskiner. In här. Nu jädrar. Så, tackar. Snygg parkering. Cash only. Den här var ju billig. Box, yes, add. Ja, ja, det blir säkert jättebra. Jag vet inte vad det är för delar jag behöver. Men. En saftig räkning där, tror jag. Thank you. Conveyor belt container. Tackar. Conveyor belt 120 000. Okej. Jag vet inte om vi behöver det där. Men vi köper den. Så. Vad är du då? Duplis gig. 22 000. Det kommer inte via råd med, tror jag. Så nu kommer det bli en kamp mot klockan att få in pengar här. Check out. Som inte ens har råd att transportera allt där. Order. Bam. Don't have enough money. Vi skulle kunna göra sådär. Vi har ju det här banklånet. Bam. Så kan vi i alla fall ta och... Transportkostnaden för det här var inte riktigt lika illa som för det andra. Jag tänkte att vi ska köpa en large excavator också. Det lär vi väl ha råd med, eller? 74 000. En stycken sån, tack. Bam. Nu jävlar ska vi gräva guld så det står härliga till. Check out. Order. Bam. Transport. Nej, inte till Pine Valley. Old Arnold Parcel. Tack. Det här blev en onödig kostnad. Storage space. Big excavator. Bam. Confirm. Så. Nu har vi 35 000 dollar kvar. Rommel. Ja, det är mycket kvar. Den där skulle jag vilja ha också. Det där var ingenting. Okej. Okay. Den här vill jag också ha. Jag vill ha allt. Jag vill ha allt vill jag ha. Oj, oj. Det är väldigt mycket maskiner och grejer som vi måste spara ihop till. Ja, så det kommer nog bli en del off-cammande. Det jag tänkte vi ska göra i alla fall är att vi ska köpa den här magnetit-trailern. För att kunna sälja magnetiten. Så vi ändå får liksom någonting för det. Det är inte jättemycket magnetit jag har nu. Men jag tänker det är lika bra att köpa den liksom. Så har vi den. Riktig shopping spree nu. 5000 dollar. Jo, jag tackar. Ja. Och sen checka out den hård. Tack så mycket. En dyr dag. 1 miljon kronor ungefär har vi spenderat på olika saker. Går vi framåt. Gillar. Oj, det där var inte. Ja, men om jag bromsar. Så. Bum bum. Nu kom en igen bakom stängslet här. Okej. Okay. Lucka upp. Kan. Ditt lilla hål. Ska det vara så svårt? Han bromsa av. Försöka manövrera in. Där ja, titta. Bam. Fäst. Har vi fäst här. Upp. Mask. Thank you. In i bilen och hem.
åker ju däcket fast. Men lite... Vad heter det? Den här dippen. Jag försöker inte ihåg vad det heter. Ah, ja. Nu ska vi hem och tjäna pengar. Det kostar ju som sagt 2000 per dag, så att... Får vi sån här guld, alltså 30 ounces om dagen, så är det ju lätt inga problem. Vad fick jag? 40 000 för det. Så det täcker ju alla kostnader. Sen kan vi ställa magnetiten för lite extra inkomst. Väldigt bra. Så de här loading screensen borde de ta och fixa, tycker jag. Oj, oj. Det är inte så smidigt kanske. Jag är som en idiot. Men. Då är klockan 8 på morgonen och så har vi den stora grävmaskinen nu. Så nu kommer det gå mycket snabbare att fylla upp vår den här mobila shaker-grejen. För den ger 40% och den lilla ger 20% per, alltså full skopa liksom. Där står den. Och nu vet jag vad jag måste ha också. Jag måste ha kedjor sen för att flytta de där till det där. Det blir ett intressant äventyr i sig. Du ska vi stå och ställa här borta. Så. Vi ser hur mycket ger en sån här. Den här har ju då typ 30% eller något sånt där. Ja. Sen ska vi ha en sån här. Förbereda arbetsdagen in med dig här. Smack. Jag sa smack. Så. Vi ska tanka upp generatorn där också. Titta på den lilla grävmaskinen. Tankar dig. Rutsch. Och så tankar vi dig. Sådär. Så ska vi ta och flytta dig. Härifrån. Jag tror du har en skopa där nämligen som är full. Så att vi gör så här. Liten jävel. Backen. Jag försöker inte ramla ner här i hålet. Oj. Den tar ju sån otrolig tid här att röra på sig. Jag blir pensionerad här. Dun. Let's go. Vi har haft en turbo i den här. Frågan om man ska sälja den här eller om man kan sätta en arbetare på den sen. Vi tar och parkerar den. Nu har vi mycket delar som står där. Och då måste vi köpa kedjor för att liksom fästa det där. Och det ska bli riktigt intressant. Det visste inte att jag behövde. Jag tror den kom dit automatiskt. Men, man lär sig så länge man lever. Så att... Det var sagt när den går. 5 kilometer i timmen. Sen har faktiskt Akai lärt mig att... Man ska göra så här. Om det hade varit riktigt alltså. Man ska vila hydrauliken i alla fall. Så. Miniatär. Nu ni. Motor på. Handbroms av. Sidan här tror jag. Den här går i hela 6 kilometer i timmen. Oj. Vi
ska nog fylla upp den med bränsle också innan vi sätter igång och arbeta. Nu känns det som lite progressivt. Det är alltid skönt att ha lite progress. Man känner att man kommer framåt. Och med den här off-cam ska jag nog ta varenda... hink. Placera den här lite bra. Hej, hej. Hamna på. Skift. Ska hålla. Det blir bra. Och sen gör man så här bara. Då. Det där gick otroligt snabbt. Jag stänger av dig. Första. Så här helt enkelt igen. Att vi bara samlar ihop allt där. Vi behöver inte ta allt guld nu utan det kan vi göra sen. För det här gick otroligt mycket snabbare. Det tog en hel dag att få ihop 1, 2, 3, 4, 5 hinkar. Med den lille. Vi måste ju nästan halvera den tiden och få 10 inkar per dag nu. Och så digging. Oj. Sen skulle jag säga att min grävteknik, den utvecklas hela tiden. Hitta så här prick som gör det snabbare att gräva. Och liksom, står man rätt placerad så här, ja, då går det ganska snabbt. Trycker man på rätt knappar också så går det ännu snabbare. Förutsatt jag höll i musen hela tiden. Nu sitter jag med två händer på tangentbordet. Det är också så här effektivisering för att göra allting bättre. Jag ser redan 10% där. Oms. Jaha, nu råkar jag dra ut en sladd här så den här skärpte lite över mig. Det är sånt som händer. Du ska bort. Off. Tack. Jag kom på att vi måste ju magnetita de här bucketsen och sen jag måste ta och fylla in de här hården. Det är också ett projekt för senare. Så, tack. Vi har redan vid lunchtid 3 stycken buckets. Och jag tänker så här nu. Vem? Du var redan på, okej. Det här går ju ganska snabbt ändå. Tar de här bussarna och gör dem klara bara så att jag inte glömmer bort. Vi ser. 90, tack. Så. Okej. Så ställer vi dig där. Här. Försöka få någon typ av rullning på det. Alltså jag spiller ju så jävla mycket dirt. Men. Sånt som händer. Sånt som händer. 89 tjej. Okay. Men. Stopp. Så. Ska du hälsa? Ah, idiot! Det var lite snabbt. Undrar hur mycket vi tappar nu då. Borde vara en 80 kanske då. Vi... Nej, 65. Usch. Stopp på dig. Jag tar magnetiten här och bara häller in. Vi ska se vad det ger också tänkte jag. 47% magnetit. Vad ger det i cash? Du är ju färdig där. Okej, det var inte en full hink. Men anledningen till att jag gör så, det är för att jag inte vill spilla mer om jag skulle få ryck. Jag har snart mer hinkar där. Vi ska åka och sälja lite magnetit då, så får vi se hur mycket det ger. Allting av tänkte jag precis säga. Men det är ju inte, för det vet jag ju. Och nu är inte det här en full... trailer, men
ändå intressant så här. Är det värt att åka fram och tillbaka för att få det här? Det är en halvdags arbete magnetit här liksom. Vi hälls inte in i gruvan där. Brom. Kom igen av bilen. Där fixar du. Akta tallen. Eller en gran kanske. Det är inte så jättelångt att åka, utan det är ju den här fabriken som ligger. Jag har inte varit vid de andra ställena än. Men jag vill få det här i rullning först. Inkar har vi nu i alla fall. Så tar jag en off-cam så kan vi nog säkert få ihop en $80,000. Per timme ungefär. Det går ju ganska snabbt ändå. Tänk om det hade varit på riktigt att sitta där 8 timmar per dag. Jag tror det här. Ska vi lista ut det här då. Då ska vi se. Vi har 30,526. Det där är inte en knapp. Här har vi något. Bam! Ja. $2,000 i alla fall. Alltså jag menar, då, säg 4,000 då per gång. Det är ju trevligt. Pengar är pengar, så får man ju tänka. Det är inga jättesummor, men det är lika bra på det. Så jag tittade, vi gör så att vi avslutar det här för idag. Jag får tacka så jättemycket för att ni har tittat. Lämna jättegärna en kommentar. Så nästa gång så tänker jag att vi ska försöka köpa lite kedjor och få de här bitarna på plats. Det är ett äventyr i sig, tänker jag. Och självklart ska vi gräva mer guld. Men det kanske gör också. Men de här bitarna ska vi då försöka trycka in så gott det går. Wow. Tack så jättemycket för att ni har tittat. Lämna gärna en kommentar. Tryck gärna tummen upp. Och glöm inte prenumerera om ni inte redan gör det. Så ses vi helt enkelt imorgon i något helt annat. Hej hej!